du så där för? Det var en vansinnigt farlig handling att starta portalen igen. Läste du inte mina varningar? Varning hit och dit. Hur vore om du tackar mig för att jag räddade dig från vad som verkar vara... Jag vet inte, någon annan sorts konstig dimension. Tacka dig? Tror du jag tänker tacka dig för något du orsakade för 30 år sedan? Snabb fråga. Vad sjutton är det som pågår här? Det är helt otroligt. Du är författare till dagböckerna. Har du läst mina...